God morgon internet! En sak idag ska handla om en, en verklig ikonisk hemsida på internet. Den ska handla om det här. Googles startsida. Um, och det ska handla om det här med KPI och vad vi mäter och hur vi bevarar det som är vår unikitet. För så här är det. Um, Marissa Mayer var en gång i tiden en legendarisk chef på Google. Hon gick sedan vidare till Yahoo och blev lite mindre legendarisk vd där. Men det är en helt annan historia. Den kan vi berätta en annan dag. När hon var vd, eller när hon var ansvarig för, för sök och användarupplevelse på Google så eh, var hon bland annat ansvarig för den hemsidan, alltså Googles otroligt rena och klina hemsida. Och helt plötsligt så dampte ner ett mail en kväll ifrån en eh, självbeskriven Google-fan, där det bara stod ett nummer, 37. Och Hon hade ingen aning vad det betydde. Och så gick det ett par dagar och veckor och sen så kom det ett nytt mail där det stod 33. Och sen så kom det ett nytt mail där det stod 53. Och sen efter ett tag så kom det ett mail där det stod 61 och nu hade den här Google-fanen lagt till lite text där det stod ”Getting a bit heavy, aren't we?” och eh, med tillägget ”What happened to the days of 13?”. Och nu började det nog trilla ner en lätt här. Hon insåg att det var någon som satt och räknade orden på den här hemsidan. Alltså, hur många ord omfattade hela hemsidan? Och Då ska vi komma ihåg att Google var ju verkligen banbrytande. De, de knuffade ju undan Vista som hade en mer traditionell så här portalhemsida med tusentals eh, länkar och grejer och sånt. Och Googles renhet var ju verkligen liksom unik och fascinerande. Och då satt alltså någon och räknade, räknade en ord på den här hemsidan och liksom nästan så här lite OCD-obsession. Um, det, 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 det blev liksom, sen blev det här en grej då och, och Larry och Sergej de bestämde bland annat att eh, man skulle frysa det maximala antalet ord och, och när, man, när man tog det beslutet så var det 28 ord på hemsidan. Så att det fick liksom aldrig lov att bli mer än 28 ord. Och det betydde att när Marissa 2008 ville lägga till, det här hade, alltså hade pågått i åtta år nu, när hon 2008 ville lägga till en eh, privacy länk för att liksom, beskriva Googles integritet Policy. så var hon tvungen att plocka bort något ord och då tittade hon och tittade och tittade och till kom hon på att i botten så stod det copyright google. och Hon menar, man vet ju vilken sajt man är på, man är ju hos google. Så genom att plocka bort google så det bara stod copyright och det var en länk in till deras Copyright-sida så fick hon liksom möjlighet att lägga till Privacy-länken och Det där är lite kul för när man tittar idag om man tittar idag på den, ni kan gå in och göra det, sen gå till google.com eller google.se så kommer ni att se att där är ingen copyright-länk överhuvudtaget. Utan där är lite andra saker idag. Och just nu faktiskt så ligger den under 20 år. Och Det här är fascinerande och intressant ur två perspektiv. Det ena är det här med att hitta något sånt här, någon KPI, något nyckeltal, något något värde som inte är det här, du vet, traditionella nyckeltalet ifrån ekonomin och sådär som vi är så fascinerade över att, att titta på för att hålla koll på vår utveckling. Utan att hitta de här lite udda nyckeltalen. Vad kan du, vad kan du mäta och väga i din organisation för att se till att du, att du håller dig till det som är din unikitet och det som är viktigt för dig? Och Det andra skälet till att det här är intressant, och det som är det egentliga skälet till att jag pratar om detta just idag, det är att nu ser det ut så här i mobilen. Vi ska se, jag ska sänka ljusstyrkan lite grann ett ögonblick. Här. Vi drar ner den lite grann så här. Eh, nu borde ni kunna se den va. Alltså Googles mobila hemsida har i alla tider varit lika enkel och ren som den i desktopen. Men sen ni, nu är det nya tider. Google har pratat om det här sedan i september någon gång, men igår klippte man till och nu är alltså den mobila söksidan, google.com i mobilen, den är nu nersmutsad med ett nyhetsflöde. Om jag får lov att säga nersmutsad, för det är lite grann så det känns. Och Det här, <kör> det här, det här är liksom, det, det är så totalt, det är ett sånt totalt avvikande. För min del så får det man mig fundera på ett antal saker. Det, det får man ju fundera på, liksom. när Google gör det här avsteget så måste man ju ha bedömt att det är otroligt värdefullt och viktigt att få in det här nyhetsflödet i mobilen. Kanske för att man vill pusha för Google News och för sitt, sitt arbete med nyhetsflödet där. Kanske för att man vill hjälpa folk att bryta filterbubblan genom att exponera dem för nyheter som de kanske annars inte hade sett och så vidare. Den andra tanken är att det här kan ju vara ett sätt att göra filterbubblan ännu, ännu smalare och göra den påtaglig genom att det här blir ju lika mycket mina Google News och, och min Google som alla andra Google-produkter. Alltså väldigt anpassade efter mig. Och då finns ju risken att, att, ja ni är med på vad den risken är. Jag kan säga det som, det som fascinerade mig lite grann när jag gick in och tittade i morse. Det var att eh, toppnyheten, om man nu är orolig för att, att Google ska använda det här för att vrida opinionen och sådär, så var toppnyheten att en av Alphabets chefer har blivit eh, anklagad, efter, som har blivit anklagad för, för sexuella, sexuella övergrepp, eh, att han har avgått. Och Det är ju inte precis en smickrande nyhet för Alphabet kanske, men den, den ligger ändå i toppen. Så än så länge så känns det som att algoritmerna fungerar. Anyway, eh, jag tror det tunga du ska ta med dig, förutom att hålla koll på vad som händer med, med Google startsida här i, i mobilen, det är att du ska fundera på det här med, med nyckeltal. Alltså udda nyckeltal. Jag tycker det är superspännande. Eh, och någonting som jag alltid letar efter när jag jobbar med mina kunder. Hörni, det här var en sak idag. Eh, producerat av mig Joakim Jardenberg. Eh, precis som vanligt så kommer det en ny sån imorgon. Eh, så häng på då. Eh, dela, kommentera, sprid eh, men framförallt kliv in i diskussionen här. Jag hade blivit jätteglad om du hade berättat om, om dina nyckeltal. Och Så ses vi imorgon. Tja!